Egentligen är det inte svårare än så. Vi börjar med att fråga barnen vad de ville med biblioteket. Vi fick svar som: jag vill ha katt på biblioteket, jag vill dansa, kan vi inte se på film, skräckfilm på fredagkvällar, jag vill äta chips. Är man på barnavdelningen så ska man vara intresserad av barn och sätta barns bästa i fokus. Egentligen är det inte svårare än så.